timmer ligger med barken kvar i väldiga doftande högar. Ett brandtorn står i vakt i utkanten av området, vakar över alla byggnader. Fabrikstaken bär upp hundratals fönster, bländande små fyrkanter där morgonsolen speglas. Jo visst är det samma fabrik, tändsticksfabriken, Vulkan. Och var det gamla brukskontoret, så det var det här kontoret som fanns när branden var. Dörrarna, så den går inte öppna dörrar varken ut eller in, utan de blir liggande, röksigiftade precis innanför dörren.